Åker Henrik Wibom var kyrkoherde i Åker fram till sin död 1879. Han var gift två gånger, först med Agneta Juliana Bollmer och efter hennes död gifte han om sig med Jeanette Sofie, född Granbom. En av hans döttrar, Paulina Fredrika Wibom gifte sig 1850 med Erik Olof Gadd, som var kyrkoherde i Dalköpinge i Skåne. Åke Henrik Wibom föddes i Jönköping 1793, son till kanslisten i Göta hovrätt Hans Magnus Wibom och Klara Charlotta Grapengeiser. Han studerade i Lund och tog en medicinsk-kirurgisk examen i Stockholm, varefter han under något år var sjukhusläkare. Efter att han blivit prästvigd 1817 blev han först kommunister i Berga, därefter i Tjureda och i Byarum. Där stannade han från 1838 till 1851 och blev sedan enhälligt vald till kyrkoherde i Åker, en tjänst han tillträdde 1854. Varför avslutade han då läkarbanan och blev präst? Enligt honom själv berodde den avbrutna läkarbanan på att han drabbades av missnöje från myndigheterna då han alltför lättvindigt gav sjukintyg till beväringsynglingar.